Om du går upp hit till min fina lägenhet här. Ja, vad fint. Jag vill också ha, för jag bor mitt mot dig. Ja. Det verkar inte vara någon som bor där. Vänta, det var någon kista här borta som jag la saker i. Ja, inte hos dig. Jo, men jag har ju en övervåning i min lägenhet, för jag är så awesome. Du säger ego. Jag har skrivit på din gravsten nu, så du kan läsa den. Per. Jag gör så här. Massa tomma kist ju. Ja. Det där. Så här. Tar vi de där. Vänta, du plockar ur grejerna. Här fanns det iron men det var för att jag ska kunna... Är de till mig? Vad sjutton? Är obsidian grejen till mig också? Alltså jag blir ju superpint här. Jag bara skäl. Hur kastar jag? Du ska bara ta på lite... Där ska ta den där. Men gud vad dåligt det går för mig. Om jag går här, om ni väntar med att slänga grejer... Ja, Per, sluta ta hennes grejer nu. Sluta kasta ut saker medan jag är här. Ja, men gå därifrån. Ja, men sluta kasta grejer när jag är här då, så jag kan gå. Men du har ju gått nu. Kasta ut grejer nu, för nu har jag gått. Åh gud, vad ful jag blev nu. Fast jag vill ju inte ha, jag vill ju inte att hjälmen ska synas. Jag vill inte göra så att den inte syns. Det är därför jag har glasögon på mig. För om jag tar av mig glasögon och så ser jag så här, det är jättemycket. Alltså vad är det för mening med en frisyr ifall man har en hjälm på sig? Åh, ett hjärta. Fyra. Vad är det där? Aha, jag kommer upp. Jag kommer. Jag kommer. Den här lär ju inte vara till mig heller. Så. Jag har en sol med mig, så ni vet. Vad sa du? Jag har en liten sol med mig, så ni vet. Ramlade solen ner? Nej. En liten sol med mig. Vad är det där för någonting? Det är det här andra rummet material. Ja, bara lite sten och trä och skit. Jag behöver ju... kan jag få en sån här grappling hook? Ja, vi behöver en till kedja, så vi behöver lite mer järn. Eller iron bars. Jaha, oj. Så jag var på väg att tillverka, men jag gjorde för många kistor. Har du satt min gravsten i min lägenhet, Per? Ja, och så har jag skrivit på den också. Har du läst vad det står? Ja, jag ser. Vad fint, va? Ni har ju ingen sten kvar. Vad har ni gjort? Okej, ni har bytt det här huset. Alltså, ja, vi gissar vart allt vår sten är någonstans. Behöver du sten? Jag har 66 stycken. Jag vill också ha ett fint hus. Eller, i och för sig, det är en balkong. Okej, jag behöver bara trä, det var inget. Precis. Ja, du behöver ju en bakgrund. Trä borde jag ha här någonstans. Och det ska finnas där uppe. Stonewall. Nej, det är jag inte. Bygg en liten balkong så släpper jag in kaninen. Hej, kri kanin. Alltså, Per. Jag ska bort. Nej! Om du har sol inne, tror du inte att... Fast det är bra att det här huset är byggt av sten då. I'm gonna burn up your house. Mina fina trägrejer, sluta. Alltså jag gillade det här fönstret, jag blir ju väldigt avundsjuk just nu. Ja, du tar glas, du tar sand, som heter glasblocks. Du kan bygga ett helt hus med skiten. Jag vet! Jag kan allt det där, jag har inte kommit så långt än, okej? Okay? Åh, mina flickor skaffar varsin balkong, vad fint det blir. Jag vet inte, men hur gjorde hon så fin vägg på sin balkong? Jo, men det är någon form av så här, vägg som man blandar sten och trä och så får man sån vägg. Måste man göra stenvägg först då? Ja, så blir man... Stenvägg och trävägg. Alltså, det är lite frustrerande att tänka på det så långsamt. Någonstans och gör det. Vet ni vad? Jag kommer snart tillbaks. Okej. Okay. Vi ska se om det... Fiskar, man kan döda dem. Man kan försöka fånga dem också, tror jag. Man kan, tror man kan få dem i glaskålar. Okay. Då är jag nu inte av fisken här. Kan man ta den i en hink? Det är ju fullt med vatten i min hink. Alltså, ska man vattna på träna, undrar jag? Då växer de ju. Ja, men ska man vattna? Ja, vill man kunna få mer trä. Och det är samma sak när man planterar blommor och annat skit. Du får ju vattna grejerna. Ja, men alltså, jag förstår inte riktigt hur mekaniken bakom det här funkar, liksom. Ska jag hälla vatten här, eller?
För att du kan ju, om vi säger, vi tar Moonglow till exempel, yes. Vad heter det? Moonglow? Yes, du kommer se, så planterar det utanför. Jag planterar till vänster, tror jag. Men det kan vara så att det finns vissa restriktioner eller krav på vissa saker. Jag kan inte plantera Moonglow. Jag hoppas att jag hade sparat mitt skuldarbete. Lalalala. Jag håller på att stänga grejer i bakgrunden. Det gick ohyggeligt långsamt. Ja, det får man ju hoppas. Här. Nej, men mitt skolarbete är borta för att jag skulle spela Terraria. Jag tror inte, jag bara känner så här att de kanske inte godtar det som en giltig ursäkt. Så här, alltså bara kanske. Mm. Så här, jag vet inte. Jag är inte säker på varför det är så himmelsamt. Jag har lite problem om var ska jag stoppa. Stoppa vadå? Jag har ingenting av det du tänker på. Men nu tänker jag ju på det. Ja. Jag brukar aldrig tänka sånt där om med dig. Aldrig. Nej, aldrig. Hjälp. Det kallas aktiv dagdrömning. Han är grek. Men det är fortfarande schysst. Ja. Får låtsas att det här går. Jag tycker om Macintosh-datorer. Tycker du ska vara tyst? För att jag inte har den hemma. Ja, precis. Så länge de håller sig långt borta från mig. Ja. Nej, det är bra datorer. Vad brukar vi säga om... Johanna, vad brukar vi säga om användare? SPS? Nej. Vadå? Vad brukar vi... Jag hittade dynamit! Nu tycker jag att ni ska vara snälla mot mig. Oj, shit. Det är nog bäst att vi är det. Ah! En sol! Ja, det är min sol. Men... Hitta massa stonewall och game. Yes. Om du fortsätter med lite husbygge, ska vi stanna här med en monsunbygge eller ska vi ut och explodera? Jag tycker ni ska hitta våran Sky Island. Okej, men jag har varit borta vid djungeln och där fanns det inget guld på marken i alla fall, men alltså... Åt vilket håll? Höger. Höger. Okej, då går vi till en bra bit. Jag skulle vilja hitta mitt med järn, försöka vilken jag kan hook till henne. Och sen försöka hitta som har bättre rustning och så. Men ska vi gå neråt istället då? Ja, material finns ju både neråt åt sidorna, åt neråt och åt sidorna. Eller sidorna, överallt. Där. Är det Cloud in the Bottle som gör att man dubbelkampar? Coolt. Yes. Varsågod. Okej. Okay. Alltså, vad behöver man ha för att hovra sådär snyggt som folk gör? Sådär? Till exempel. Rocket boots! Vad gör du? Man scrollar av sig själv. Jag har ett asbra scrollhjul nu. Om man liksom sätter snurr på det så snurrar det typ indefinitely. Ja, det är typ det den här gör också. Jag vet inte riktigt. Ja, men alltså det är ändå scrollar bättre. Scrollar åt fel håll. Det är ändå bättre än det jag hade tidigare. Den scrollar hela vägen. Alltså, det är helt galet. Kan vi inte använda pilarna till det där? Alltså jag brukar ju använda musen då. Det är därför jag dör hela tiden kanske. Vad då? Alltså jag menar muspekaren. Vänta, det är ett tornbygd. Jag går ner och nu. Ja, jag följer efter. Järn och annat grejs. Det är ändå vatten här nere. Fast det kan är det vatten hända... här längst ner? Det kan jag tänkte ju säga att det kan hända att man slår sig för du har byggt en form av trävägg här. Ja, det tar vi bort den. Ja, det går inte bort. Jag tror jag behöver mer. Det fanns sten precis här. Jag kommer vara i min egen lilla värld och inte göra någonting med er. Men det är verkligen... Förstör jag våran ingång, fast ni vet. What? Per, hon förstör våran ingång. Ja, men jag bygger ett hål framför det så det inte kommer in zombies så de ramlar ner. Säger vi. Okej. Okay. Jag kan vad behöva vidta där? Åtgärder där sen. När har vi... Alltså det... Iron. Där. Jag släpper inte ut allt vatten. Jo. Det är jättebra. Jag har ändå en hink med mig. Ah! Kan man plocka upp lava med vilken hink som helst? Eller är det bara
Nej, tror jag inte. Vilken ring som helst. Hakot. Var det någon som kom på vad man skulle göra med den här? Men vadå? Alltså, det är en sån här grej som man kan ha night vision. Och så tänkte jag, but why? Night vision, eller... Är det potion-grejen? Den typ ökar synfältet lite grann, men det gör inte så stor. Okej. Men man har ändå en hjälm också. Ja, det är en hjälm. Hade du hjälm någonstans, sa du, eller? Ja, men jag har format det som jag fanns där uppe. Här finns det typ massor av koppar. Här finns det massor av koppar, vill du ha det? Nej. Vad har man koppar till? Här finns en öppning, här kan man gå in, här har vi inte varit. Vänster där. Någonstans där vi inte har varit. Ja, det måste vi. Okej. Right beneath us. Jaha, vad bra att vi har varsin gång bredvid varandra. Du är skickliga. Det är... Ja, jag ser det också. Oh, nej, det är en gubbe där nere. Där finns det lite materialskit. Så kör du vänster eller höger? Vad är det för gubbe där nere? Det finns ju någon sån här NPC som man måste rädda, tror jag. Ja, ah, nej, men han alltså, han ser lite ond ut, tycker jag. Han har så röda ögon. En dead miner för guds skull. Oh nej! Miner? Då får du servera inte öl till honom. Jag tar vänster, så du vet, som tidigare. Jaha. Men om det är en miner, servera inte öl till honom. Nej, det, va? Alltså, miners shouldn't drink beer. Nej! Alltså, jag har inte inget... Faktiskt. Titta, det är en sån där fin block igen. Varför? Jag har en sån där. Tänker du släppa den på mig? Varför åker den inte iväg? Om man inte är där. Nu ramlar den ner. Haha, den dödade en fladdermus. Titta, här finns det lite fina saker till dig. Nej, jag vill inte ha dem där. Jag vet inte vad man ska göra med dem. Vilka då? Amethyst. Det gäller ju typ 90% av allting i spelet. Ja, amethyst och sånt. Man ska spara sådana saker. Okej. Okay. Oh, kolla vad jag hittade. Vad hittade du? Hjärta. Jag tror jag blir inte så många. Jag tror att jag dör här. Alltså, jag sa att han healing var healing potion då, kära lilla du. Ja, där kan du se. Nej. Det är hjärta här. Life crystal. Vad ska man använda för att ha ihjäl den här? Vi måste vara där under oss. Va? Det som är under mig här. Ja, alltså, det känns som att jag har varit här förut. Ja, men tänker på... Nej. Eller? Jag vet inte. Jag har en dörr med mig. Är kistan tom då? Jag har inte varit den. Jag blev så fascinerad av det hjärtat som jag hittade här. Här är det där. Gold coins. Spelunker potion. Shows the location of treasures and ore. De är bra. När man är ute och utforskar lite. Ja, det är såhär snabbhetsskor. Visst har du snabbhetsskor, va? Jag har Hermes boots. The wearer can run super fast. Okej. Ja, jag ska byta ut mina. Jag hittar guarding här i mitt bord. Då får jag defense också. Nej, sluta scrolla! Där, nej! Okej, så här har vi inte varit. Okej, massvis med svampar. Svampar tycker vi om. Mushroom. I like pink mushrooms. Pink mushrooms? Okej, purple då. Nu ska vara... Jag känner mig som ett litet barn. Don't be all. Och det är väl extra jobbigt eftersom att det går så himla långsamt. Det är så här, okej, okay, jag går fram imorgon. Men det är alltid bra. Går vi fram någon gång? Hitta en gång här borta. Jag ska bara ta guldet.
har du gjort den där hackan av, Per? Det är Demonite eller något där. Jag skulle kolla upp det, men jag har varit distraherad. Demonite är det man får när man dödar den här Cthulhu. Precis. Cthulhu. Ja, yes. Men jag gjorde ju ett annoying sword av alltihopa, så det vart ju inget bra. Nej. Annoying. Vänta. Craftade du den? Ja, det hette inte annoying sword innan. Nej, jag craftade den. Då hette det bara att det var en jättekult sword. Och sen när jag hade skapat den, det bara annoying sword. Då var jag sur. Men man kan ju, om man får den... Goblinkillen, ja. Ja, så kan man ändra statsen. Du måste här till höger, Per. Ja, men jag hittar iron ore här. Jaha, okej. Okay. Det är svårt att ha det. Tack. Ja, men tyst är också. Det är kul att du kan komma på att vi ska spela Terraria ihop och kommentera det vi spelar och lägga upp det på YouTube. Jag tror vi var i först på det. Ja, vi är så originella. Men jag tror inte det är så många som har gjort det på svenska. Sen så tror jag inte att vi har så stor publik för det, men Vadå? Alltså det bor ju ändå ganska många svenskar i Sverige. Eller vänta, det var det jag tog. Gud, jag bytte musik precis när du sa det där. Okej. Okay. Det blev så här pling plong. Jag tror det börjar bli morgon. Ja, men det börjar bli morgon. Så precis när du sa det så här, så här som första så här, cue music. Det bor så här svenskar i Sverige. Ja, ofta. Ta mig till tjänsterna. Jag gör en gång här. Alltså jag kommer ju dö av live om jag försöker slå igen någonting. Ja, eller så får de inte fatt på det. Man vet inte. Ja, fast jag tror inte det. Är det någon som sköter där på oss, eller? Mm, det är så fällor, man blir förgiftad. 2 sekunder kvar. Aj, igen! Nu är det 9 sekunder kvar igen. Alltså, eller är det någon som har bort oss? Sorry? Är det en pressure plate där borta, eller? Hitta vår gem. Åh! Åh, där är den. Åh, oh, shit! Jäklar! Jag bara tappade hälsa i typ helt galen takt. Haha, sticky glow sticks. Ja, det var pirajor där. Har vi varit här? Nej. Så här raka väggar. Nej, här har inte jag varit. Se, titta, nu äter jag svamp. Oj, varför blev den överkryssad för? För att man inte kan äta svamp. Utan man får ta, det är en delay inför reuse time. Åh, är det en cooldown för den?